Hej, jag fick en claymore. Fan, nice. Den vill jag ha. Offrar nästan mitt liv för en claymore. Fan, den försvann till och med. Fan, han är skadad. Helvete då. Men shit. Han får inte vara skadad. Åh. Nu måste vi ta och gräva. Vi måste gräva upp en zombie. Åh, vad fittigt. Hatar när sådana där saker händer. Kom då. Okej. Jävla fitta. Nej, sånt ska man inte säga på YouTube. Sorry. Mot er som är känsliga. Gay. Nej, vad ska jag? I'm just joking. Ja. Ska vi ta den här och skjuta på den här. Boom. We need to get this operational. Nu då, nu ska vi till den kan vi gå till förresten. Så. Det här är ett vindchallenge heter det. Det är så man gör för att uppgradera vindstaven. Och då är den här den sista då. Så. Och då åker det ner någon jävla lasergrej från himlen. Som vi ska hålla på med. Hålla på och leka lite med. Jag tycker om himlen, den ser fett cool ut. Den ser fett cool ut. Cola. Den ser fett cola ut. Hallå det. Och just det, sen ska vi dra de här jävla spakarna också. Då drar vi den första då. Sen den. En till gång. Så. Då var den gul. Sen kan vi hoppa hitåt. Hoppa ner här. Ändra den här till gul. Gud vad drygt. Gul, ja. Nu kan vi ta nästa. Som är den här tror jag. Ja, ofta den här var längst ner. Och då är den sista jag tror det är den här. Eller jag gissar på att den här. Det är den här. Var är den? Ja, där. Så. Och då tar man sin stav och bara... Pia! Eller... Pia! Så. Skjuter så den åker upp där. Yes. Fett coolt. Vi kan bygga vår vinterstav och göra en sak med den. Vinter och vinterstav. Fan, fult det låter. Vi tar den. Okay, staff. Let's see what you can do. I staven. Are you really going to see this through to the end? Vinterstaven. Och då undrar ni vad, Fredrik? Vad i helvete ska du göra med vinterstaven? Och då säger jag, jag ska göra så jag får en 50 perk. Och det ska jag visa er nu. Hur man får en 5 perks. 5 perks eller flera. 6, 7, 8, 9 perks kan man ha. 9 perks på Buried. Det ska vi fixa nu. Då ska vi först skjuta där. Så, fort, fort, fort. Springa till nästa. Fort, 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 fort. Så, den är nedkyld. Jag tror det är bara 3.
Ja, jag tror jag fixar den. Vilken creepy liten låt du kom. Varför jag får en zombie blood nu? Nu ska vi se här. It's like camouflage. They don't see you so well. Nu ska vi hitta röda grejer på marken. Röda saker man kan gräva. Helvete, det känns som inte jag kommer hitta någon. Ja, de är nog inte så lätta att hitta heller. Shit. Hepp, jag hittade ingen. Det var jävligt synd, men shit happens, you know. Men nu ska jag åka till Agartha. Yes, yes, yes. Det är bara ruscha dit. In i teleporten. Oj. Och så är vi här. Och det är gul jag har då, va? Ja, det är det. Så. Nu kommer den sitta där inne. Nu ska vi göra massa kills här. Var är han? Där, jävlar vad lång tid det tog. Ah, shit, vad händer om man får en sån här i ansiktet egentligen? Okej, ingenting tror jag. Ingenting tror jag. Alltså de här grejerna kan verkligen trappa en. Ifall man typ rushar med massa zombies. Därför tror jag att det inte är så bra att rusha här inne alltså. Åh, oh shit, ni fattar nu vad jag snackar om. Hoppas jag. Men det är bara att stå och fortsätta killa. Killa zombiesna. Zombieblod! Undrar hur mycket kills man behöver göra. Öppna. Öppna dig! Men öppna då! Så... Yes! Yeah, nu har jag vindstaven uppgraderad! Jag räddar zombies på ett slag. Det är skitnice. Och så kolla det här då. Så blir värsta stormen här. Helvete, jag dödade alla zombies. Det var inte meningen. Jag ska in i blå teleport. Det är fan vad cool. Jump into the teleporta. Helvete, jag råkar gå in igen. Hoppa in igen då. Så. Alltså jävlar vad den är bra. Den är skitbra. Nu då bros, vad ska vi nu? Ja du. Nu blev det lite svårt här. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. För någonting på den här ronden. Jag ska försöka få en femte perk i alla fall. En femte perk. Det skulle vara riktigt jävla nice. Och det tycker ni också. Här brukar jag springa runt faktiskt. Jag tycker det är jävligt nice. Okej, jag springer runt här några gånger. Men jag tycker det ändå är nice liksom. Alltså shit, den är så jävla bra.
Den är fan sjukt beast alltså. Den är sjukt. Den är helt jävla sjuk. Så bara rushar vi med alla zombies. Och så bara... Två skott. Fan nice. Jag vill inte döda alla zombies då. Ska vi se om det är någon kvar då. Det var det. Så. Double points. Hopp. Jag kan ju kniva dem. Där. Jag ska kniva han. Perfekt. Nu ska jag kniva en av dem där. Så, det var en zombie kvar. Nice. Nise. Fett nis. Du. Spring. Yes. Fan, jag kan ju gå den här vägen, kommer på. Fy fan vad bajsnödig jag blev. Ärligt talat så blev jag ganska bajsnödig. Hoppas inte ni blir äcklade av att jag ser bajs, men ibland är man lite bajsnödig. Shh, sånt händer, vet ni. Jag håller på att säga shit happens. Jag var nära på att säga det i alla fall. Du. Nu ska vi ta den här staden. Let's see what you can do. Och så ska vi springa tillbaka och skaffa zombie blood igen. Zombie blood. Oh jävlar, där kom det upp en. Zombie blood. I got some kind of stink all over me. I think it's making him back off. Finns något här uppe att gräva eller? Alltså den är så jävla svår att hitta. Det är så svårt att hitta saker. Alltså shit. Okej, nu har jag sökt igenom hela det här området och sökt igenom det. Om jag inte hittar något där då. Nej, det måste hittas någonting där. Hoppa över här bara. Sen ska vi... släcka alla de här då. Står vi nästa då. Så, sen springer vi bara vidare till sista. Som är den sjukaste av alla. Så. Jag gillar det att det kommer en liten låt när man gör det här. Kommer en liten nice låt. En liten nice låt. En liten nice liten låt. Och den låten betyder att det finns zombieblad här. It's like camouflage. They don't see us so well. Men shit, pommes frites alltså. Varför är den så svår? Det är så jävla svårt att hitta. Shitans pommes frites. Dubidubububu. Oh, Kina. Då kör vi igen då. Eller kör igen. Vi bara kör. Vi kör en runda.
Det blir roligt, ja. Jag vet fan inte annars vad vi ska göra, liksom. Jaha, jag har inte min... Jaha, jag har min isstav. Haha. Det märkte jag inte. Om jag fick den. Du. Helvete, att sånt där ska hända. Oj. Sorry. Jag har fått i mig för mycket saft. Så raparna börjar komma. Nej. Mm. Så bra, så nu måste vi gå och hämta, fixa den där jävla nummer 6:an. Sen ska vi hämta min andra stav, tror jag. Eller jag vet inte fan inte vad jag ska göra efteråt. Och helvete, jag kommer inte in nu. Nej. Fuck you. Good work holding those sons of bitches back. Jag vill bara springa runt och skjuta med den här. Helvete då. Det där skulle jag verkligen inte ha gjort, bros. Sorry att jag gjorde det där ens. Mitt egna fel. Helvete då. Men helvete. Ja, bros. Min solo gameplay gick inte så bra, känner jag. Helvete. Ja, vi måste göra om det här någon annan gång. Jag känner mig så jävla dålig, alltså. Åh. Helvete, alltså. Bros. Jag visste inte att jag skulle downa där. Ni vet, zombies, man kan bli downad när som helst. Det var meningen att jag skulle komma långt och så, men det gjorde jag inte. Men jag ville bara lägga ut lite solo gameplay till er. Och här har ni. Men tyckte det var nice i alla fall. Och tycker vi ska ses i nästa videoklipp. Ni får inte glömma och subscriba, gilla och kommentera. Så ses vi i nästa videoklipp. Så är det bara. Hej då, bros. Jag ska göra bättre solo gameplay nästa gång jag kör solo. Och då ska vi komma långt som fan. Men jag failar lite totalt nu. Men vi ses i nästa videoklipp. Hej då.